Den rättsliga grunden för att hantera den djupa staten börjar komma på plats i USA. Och så kommer vi in i ett nytt skede. Då handlar allt om opinionsbildning. För har man opinionen med sig, då kan man göra vad man vill. Har man den emot sig kan man inte göra någonting alls. Och det är minsann onsdag. Ja, det är onsdagen den 2 december 2020. Och nu har vi flytt. Och nu är det dags för onsdagsmyset. Ja, det är ju lite turbulent, kan vi väl lugnt säga. Det går att konstatera var man än vrider på huvudet någonstans, att om man så tittar bort i Peru eller om man tittar åt något annat håll, så nu händer det grejer överallt på bred front. Och det beror ju på att man angriper då den här konstruktionen, den här globala djupa staten, samfällt och koordinerat. Det går inte annars, de har fått hålla på så länge. Och som sagt, det är bra att ni sätter er in i grunderna till det här. Den senaste föreläsningen går jättebra, och det är bra att ni försöker sprida den till vänner och bekanta också, så att de får ett begrepp om vad är det egentligen för någonting som finns i botten på det här. Vilka strukturer, vilka organisationer, företag och vilka individer är det som har verkat över tid, med vilket syfte. Det är inte så komplicerat att förstå om man ser det upplagt framför sig. Det börjar bli så att de här gamla Mackete-kartorna som fanns en gång, så var jättebra för man skulle se hur allting satt ihop. De försvann ju givetvis. Men nu i samband med valet i USA så dyker det minsann upp ett sånt här program igen. Och ett sånt program skulle naturligtvis i allmänhetens händer innebär att vem som helst kan kontrollera vilka kopplingar som föreligger mellan olika bolagsintressen och personer. Det är en sån sak som den djupa staten inte är ett skit road av. De tycker att det är bara helt värdelöst. Så ska vi inte ha det. Men se, det är just så vi ska ha det. Öppenhet och transparens ska verka ledande. Och som vanligt så tackar vi för allt ert stöd och ert engagemang, att ni följer YouTube-kanalen, att ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen, och att ni stödjer med Swish och Patreon är vi naturligtvis väldigt tacksamma för. Och vi är också väldigt glada för att det är så många nu som fördjupar sig på karlnorberg.se, alltså Palantir-bloggen. Inte att blanda ihop med ett visst säkerhetsföretag, men ändå. Ja, och det här är ju helt otroligt att konstatera att vi lever i den här tiden och får uppleva den här förändringen. Den rättsliga grunden är som sagt i princip klar. Bevisningen behövdes genom valet, och nu ska man städa där. Hej vad det går. Och man kan väl tänka sig att militärtribunalerna kommer att ta sig anspråk för att minska belastningen på rättsväsendet i övrigt, och för att inte så att säga den här skademinimeringsaktiviteten ska säga blomma upp för mycket. Vi kan väl säga så här, de vanliga the usual suspects är som vanligt överallt då. Och AstraZeneca är ju vad det är, och det kan vi väl konstatera att det här med vaccinet är ju en lite speciell historia. Vi säger i vanlig ordning ingenting om den virologiska aspekten på det här. Det tror jag de flesta börjar förstå själva nu, med avseende på den mortalitet som det här har medfört i ökning då. Och det är patetiskt här i Sverige. Det är det. Det är riktigt patetiskt. Ni är en ljusglimt i den här befolkningen. Och vi blir ju faktiskt allt fler, och det går ju jättefort. Och vi kan ju konstatera att vi får ju ingen hjälp av medierna, det har alla förstått. Vi kommer aldrig kunna få det heller på det viset. Det är som sagt, de har sina ägardirektiv, och det är bara så. Och ja,
vi har att rätta oss efter det. De försöker naturligtvis skademinimera någon omfattning fortfarande, men det blir ju tämligen löjeväckande när de här skriftliga bevisningen inkommer då i stridström då i USA angående hur det här valet har gått till. Det är ju som det är, och svenska medier och politiker, de har ju uttryckt det som de har gjort i förhållande till det här. Det är ju inte så att de här, så att säga, uppgifterna egentligen har saknats om vad som försiggår och vilka syften som ligger bakom olika personers agerande. Det här har ju funnits så länge som helst. När Donald Trump skriver en exekutivorder 2018 och följer upp ett år senare med att lägga Ericsson i händerna på William Barr, ja, med den här kontrollhistorien genom den här överenskommelsen som Ericsson gjorde med amerikanska justitiedepartementet på de här 10 miljarderna i böter då. Ja, då får man ta till hjärnan lite grann om man inte har lyckats med att börja med det ändå. Och tänka, kan det verkligen vara en slump då? Då är ju ändå så att William Barr saknar inte kopplingar till det här Dominion. Det gör han inte. Och om man tar Investors gamla marketingkarta som vi publicerar till och från för att liksom hålla i minnet på folk, så man får ju titta det här med Vita husets middagar och sådär. Vad är det egentligen för någon tanke bakom att det ska vara folk från Investor som sitter med här? Och så vidare. Det får man nog... Nu får man börja snäppa upp sig lite här. Men som sagt, ni är världsbäst. Och som sagt, jag och några till i alla fall som pratar om det här varje dag med varann. Så vi är så förtjusta i era ironier och era sarkasmer. Det är väldigt roligt, tycker vi. Det är väldigt bra, välfunnet, det börjar bli riktigt, ja, det blir bara bättre helt enkelt. Det är roligt som fan att läsa, det är så. Ja, AstraZeneca och deras vaccin, det är väl vad det är, kan vi anta. Det är ju enskilda nyttomaximeringsintressen som ligger bakom den här vaccinframtagningen, och därför blir ju produkten därefter också. Det är ungefär som att ha en enskilt vinstmaximerande militärindustriell verksamhet. Det är ju naturligtvis den enskilda nyttan för de här företagsintressena som är ledande, och får man sälja mer, ja, då gör man ju det helt enkelt. På det sättet som jag gör att man får sälja mer. Och det blir alltså inte, så att säga, högsta verkningsgrad på insatsen från samhällets sida i så mått då. Företagen tänker tjäna pengar. Alltså, det går inte att ha allmänna infrastrukturella funktioner i händerna på ett enskilt nyttomaximering. Så får man vara helt hjärndö om man inte fattar det, helt enkelt. Och ja, vi har flaggat lite för den här försvunne Dennis. Vi tycker det där är intressant. Vi vet ju alldeles säkert att... det är ju några yrkeskategorier, till exempel i samhället, som helst inte ska ha allt för uttalade, i vart fall helst inga alls, men allt för uttalade politiska preferenser, det kan man säga. Och det kan väl vara en, så att säga, ingång eller koppling i de här sammanhangen. Man kan ju tänka sig att det här med att ha en överbefälhavare som uttrycker politiska preferenser på det här sättet, eller man får nästan säga att de här, ja, RFSL och RFSU och Pride-verksamheten och det här, att det är hyfsat politiserat av samma bakomliggande intressen. Det går ju liksom, kan ju inte undgått någon vid det här laget. Så att jag har någon överbefälhavare som valsar runt i Pride-tågen iförd uniform, kanske inte sådär jättelyckat om man ser till att vi ska bedriva någon form av internationell, ja, försvars- eller militär verksamhet i militära samarbeten, och då är inte kanske alltid helt lyckat. Sen kan man ju naturligtvis tycka att vi håller ju diktatorer med avlyssning och så vidare, det har vi ju gjort hur länge som helst. Och ja, men där får man nog ändå säga att gränsen går, att inte, alltså, en militär ska stå med befolkningen och samhället. Inte de här enskilda nyttomaximeringsintressena. Så kan man inte ha det. Det blir helt fel.
Och det här måste naturligtvis med avseende på den här Dennis, det kan ju knappast vara. För det där är ju någonting politiskt, inte minst utifrån att medierna signalerar så starkt i det här. Och det är skillnaden mellan Sverige och omvärlden är ju det att Sverige har ingen del i samhället som är undantagen Stockholmsbyråkratin, alltså den institutionaliserade korruptionen. Vi är den institutionaliserade korruptionen manifesterat som land betraktat. Det är ju landets väl och ve det borde handla om. Men det är ju inte det utan som det handlar om i verkligheten, utan det är ju de här globalistintressena som ska tillgodoses till varje pris enligt den politiska adeln som sitter i horhuset Rosenbad. Det är ju bara så liksom. Och det finns ingen riksdagspolitiker som säger öppet eller ställer sig upp och säger att vi måste ju ta tag i den här alltså institutionaliserade korruptionen, och det spelar heller ingen roll längre hur mycket de åker fast. Och vi kan väl säga så här att för att knyta ihop massa olika saker så är det ju så att de här röstfuskmaskinerna, de har ju funnits på en massa olika platser i världen. Och de här massa olika platserna har som alltid i de här sammanhangen samma nyttotagare av då telekominfrastrukturen, kraftförsörjningen och en massa naturresursutvinningsverksamheter. Det är ju som en och samma part alltid. Och som sagt, då är inte det amerikanska folket de som liksom heller har förstått det här, utan det är så att säga, har ju rattats någonstans ifrån. Och här kan vi se hur man börjar leda det åt det håll där man konstaterar att vad gör underrättelsetjänsterna, som vi har sagt då massa gånger nu, så har vi sagt, vad ska man med de här stora klumparna till liksom? Är de för folket och landets bästa, eller håller de där på att jobba åt något annat håll va? Rent utav. Och där kan man säga, som vi har sagt, att kontraspionaget är ju till exempel då den funktion som har att bekämpa utländska interferenser i valprocesser till exempel. Och precis som här i Sverige har vi då exempel, brukar vi ta det här exemplet, att om man ska bedriva då storskalig ekobrottsverksamhet långsiktigt och inte åka fast, då vill det ju till att man har kontroll på ekobrottsmyndigheten. Det här är inte bara i Sverige man har kommit på det alltså. Har man kommit på. De här företagen, det här är ju en global grej det är ju. Och då blir det ju så att det här kommer ju finnas på alla andra ställen också. Så ska man hålla på med de här valmanipulationerna, då krävs det att man har kontroll på kontraspionaget också. Annars skulle ju de ta fast det här hela tiden. Det är ju liksom deras egentliga jobb. De gör ju aldrig det. Utan man säger att valfusk förekommer när det är någon taskig diktator som ska få sparken och ska sättas dit en ny diktator, givetvis. Kopplingarna från det här Smartmatic och Dominion och de här företagen in till den svenska, rena, alltså hur styrlinan går, det är också helt uppenbart. Det går liksom inte att missa med Malak Brown och Daniel Sachs och så vidare. Det är inte ens lövtunt. Det är raka rör liksom. Och det här hade ju gått att se mycket bättre med de här Mackity-kartorna till exempel. Förr kunde man ju plocka upp det här mycket snabbare. Men det där tog de ju bort så att säga. Och ja, de var inte så förtjusta i de där. Men nu börjar de komma tillbaka, och det gäller framförallt de här Smartmatic-historierna. Det är inget svårt att koppla ihop det här. Kina har samma sak där. En ruskigt stor och stark djupstat sedan många års kolonialisering. Och ja, det är inte så lätt att städa ur det här. Det måste ske koordinerat. Det finns inte en chans att rå på det här annars. Och nu kommer det ju fram hur det här egentligen ser ut bakom. Och då kan man också säga så här att när man tar de här servrarna i Frankfurt, så är det ju då någon form av kontraspionage som är i farten då, som har hållit det här under uppsikt. Och det är väl så att det här har hållits under uppsikt under lång tid. Och sen handlar det om så att säga att genom det här valet etablera en rättslig grund för att städa den här jävla träskverksamheten. Och nu när så att säga det här börjar komma på plats med allt ifrån pallvis med
röstsedlar, och så du kanske man ska fundera på igen, hur fan kommer det så att det rör sig pallvis med röstsedlar? Var någonstans har det här packats ihop till pallvis? Och kunde inte den där pallvisa indel, kunde inte den påverkas någonting under? Var det liksom sigill på de här då? Var plomberat? Det där är liksom, det är bara i Sverige och poströsterna och de här postsäckarna som brukar gå sönder och sådär som folk inte reagerar. Men i resten av världen så är det faktiskt inte riktigt så illa som det är här, när det gäller den delen i alla fall. Å andra sidan så har de inte en chans att förstå det här med grunden i det här systemet. De kan ingenting om att de här lökiga jävla människorna träffades på Särö i början på 1900-talet och framåt alltså. Eller sen början på 1900-talet och framåt. Och hur det här planerades, vilka som var inblandade, och de har ingen koll på att det finns en Warburggren i Sverige och så vidare, och de här grejerna som vi går igenom på föreläsning. Därför är det bra att ha dem med sig. Men de här sakerna finns det ingen chans att någon i andra länder känner till. Det är för litet och för konstigt. Det går inte, det måste vara en svensk. Vi är där vi är helt enkelt, eftersom det har varit som det har varit. Och någonstans så kan man väl säga att det är uppenbart att den här soppan med Estonia kommer att vara en nyckelpunkt för det medvetna medvetandet i, eller en Rubikonpunkt i Sverige. Den breda massan som inte så att säga förstår så himla mycket av det här ännu är naturligtvis ett ganska så stort behov av att få någonting som väcker känslor, som får dem att engagera sig lite mer överlag då. Och där har ju vi sagt hela tiden då att de här ljuset, eller att ljuset från verkligheten, det kommer ju liksom att komma upp ur hålen på Estonia som med tiden blir allt flera, och det är ju seriöst värre naturligtvis. Och det är naturligtvis rättsväsendet i Sverige, eller det svenska rättssystemet, som Robert O'Brien så välvilligt uttryckte då. Det är ingenting som, ja, vi ska nog inte slå oss för bröstet jättemycket i den delen överhuvudtaget. Det kommer att komma jävla sura grejer nu som, så att säga, vårt oengagemang i samhället kommer att återspeglas i det här. Och man har då i Estland uttryckt att man vill då göra det ena och det andra, och det börjar komma framåt och dra, ja, haverikommissionen vill undersöka Estonias skrov. Det är ju liksom, det här handlar ju också om att köpa tid nu i förhållande till omvärldsutvecklingen. Så är det ju. De måste köpa tid. De har ingen handlingsfrihet kvar längre. Och sen är det ju också så att den här soppan med valen i USA, det är så stort liksom. Och sen alla andra konflikter som de försöker etablera på olika platser för att förskjuta fokus, de går inte något särskilt bra helt enkelt. Det går inte längre. Folk vet precis att det kommer liksom en, ja, det kommer en jabb för, och liksom, för sen kommer något annat liksom. Ja, och det har folk fattat. Man har på många, många platser i befolkningsleden börjar förstå att det här, vi blir nog lurade, och det här var inte bra. Det hörs allt tydligare, och det syns också i olika sammanhang, och många börjar nu ifrågasätta då, till exempel de alternativa medierna som aldrig pratar om just de här sakerna. Hur fan kommer det sig? Men hur kommer det sig egentligen? Jag menar, man kan ju snacka mycket om att man är liksom nationalist eller vad de nu säger att de är, men det spelar liksom, okej, men, och då är man emot globalismen då, alltså, ja. Och vi har alltså en av världens starkaste globalistfamiljer i det här landet, då säger det ingenting om det. Det är tydligen inte så viktigt. Men det är faktiskt jävligt viktigt. Det finns personer, det finns strukturer, företag och så vidare. Det finns tidsaxlar att titta. När gjorde de vad? Vad kan syftet möjligen ha varit? Primärt så drivs ju företag av en anledning, och den är inte allas bästa. Punkt slut. Och det är inte svårare än så.
Carl Bildt, han vill se en ny auktoritär global institution. Det kan man ju faktiskt tycka är jätteoriginellt för honom eller inte alls. Jag menar, det är ju bara... Åh, vad förvånad du blir. Oj, vilka... Nej, vilken överraskning. Och ja, det är väl sådär. Det kryper fram att Sverige har pensionsfonder eller AP-fonder då i svartlistade kinesiska bolag. Ja, inte bara Ericsson och Panda Electronics, det är en hel jävla skock. Ja. Men det är okej. Okay. Det måste vara särskilt okej okay för de amerikanska säkerhetstjänsterna. Och att de har missat det, är inte det konstigt? Det är väl konstigt. Men hur kom det sig att de ingen såg det? Eller har de sett det? Men kan det vara så? Det kan det vara. Det kan det vara. Och ja, det är ju bara så det är. Och det här går ju man ut med i svenska medier nu. Och det kan man ju säga är lite anmärkningsvärt. Det innebär att det är ju ingenting som gynnar den här strukturen, att man gör det alltså. Och det är inte så att de här människorna som jobbar där och har varit så jävla dåliga som det går när det gäller, så att säga, det moraliska ställningstagandet, att de har blivit jävligt goda människor helt plötsligt. De må ju vara korkade och inte ha begripit vad de har hållit på med, det är ju en sak. Men det här nu, det beror på att de vill rädda sitt eget arsle i någon mån. Och när man i amerikanska medier börjar prata om att nej, men det här ska vi rätta ut, alltså de här jävla frågetecknen, de ska bli utropstecken så det räcker ordentligt. Och man börjar prata om olika former av dödsstraff, då är det ju så att säga först och för, ja, det, är ju, det handlar ju om alltså att tvätta ur det här, ur det. Den amerikanska strukturen, ja. Och då är det ju det som gäller som målsättning, det handlar ju inte om någon jävla larvig hämnd. Jag vill se dem där på... Det är ju inte det det handlar om. Om någon som kan få bara en liten bit information ytterligare som plockar bort ytterligare en del av den här institutionaliserade korruptionen, ja, men då gör de ju det såklart. Givetvis. Och det här med att fängsla eller frihetsberöva till exempel Barack Obama, då... Det verkar vara en otroligt kontraproduktiv insats då, om man tänker sig att i det här läget när det gäller att opinionsbilda för och att människor ska ha en förståelse för vad som har skett över tid här nu, och ja, men då kanske man inte ska dra på just en sån åtgärd. Möjligen kan man ju tänka sig att CNN skulle sparka bakut vad det gick liksom och skrika att Donald Trump försöker gripa makten med våld här nu och så vidare och så vidare. Möjligen skulle de komma på det faktiskt. Och det här är ju för att minska den här typen av ryktespridning och så vidare, så kan man ju med fördel tänka efter en sekund i alla fall. Var någonstans ligger det här i ett strategiskt, eller ur ett strategiskt opinionsbildningsperspektiv, var någonstans i perspektivet över i sekvenserna, alltså när kommer det här då? Ja, man kan ju säga så här, man ska i alla fall inte, om nu tidningarna har nästan lyckats med konststycket, eller mediekanalerna lyckats med konststycket att göra det, honom till den projicerade presidenten, va, då är det är ju uppenbarligen en opinionsbildningsgrej, det är ju helt säkert. För det är elektorskollektivet som bestämmer, eller kollegiet som bestämmer det. Och då kan man väl säga så att man, men att ge sig ut på något sånt där liksom nu, verkar det skitsmart? Ger det inte bara det mer vatten på den kvarn som de försöker påstå finns? Jo, det gör ju det. Och vad det gäller Gina Haspel där, så är väl det också sån här rykte som florerar, och det förefaller ju otroligt konstigt att en CIA-chef befinner sig på en sån plats utan att det är planerat ordentligt. Och när en sån finns någonstans, så är det ju inte frågan om att, alltså, personskyddet är på semester. Det är det inte någonstans. Alltså, däremot är det mycket mer troligt att, så att säga, för att hålla CIA på mattan, så måste chefen där
vara med på noterna. Man kan inte ha chefen emot sig på det sättet. Sen må hon ha varit tortyrtant hur mycket hon vill liksom, på olika black sites. Men det är alltså inte särskilt trovärdigt att man sätter henne där för någonting annat än hon ska hålla den här jävla skitorganisationen på mattan helt enkelt. Hon är trots allt har en viss vana vid att skicka folk på sådana här tortyranstalter då, som man har lite överallt. Och ja, det kan väl de CIA i de egna leden kan nog också tänka sig att man, högsta chefen är ju faktiskt till och med känd för det. Ja, då kanske man inte ska hålla på för mycket i vart fall. Så. Och ja, den här historien i USA då, vi kommer ju ut och in i det här därför det sitter ihop jättemycket som vanligt. Där kan vi konstatera att de här olika fusken, precis som vi sa från början då, i det här fuskmyset eller valfuskmyset, att ja, man har ju tagit till allt vad som går utifrån att maskinerna kunde inte hantera den stora skillnad som var i utfallet på valet. Donald Trump vann för mycket och därför fick man stoppa den här historien och sen fick man då börja plocka in pallar med röster och så vidare och så vidare. Det finns hur mycket som helst i det här ju. Och som sagt, det här måste man ha på fötterna för att kunna städa strukturen i USA. Och det här kommer naturligtvis få oerhörda efterverkningar på situationen i det här landet. Inget snack om saken. Man har börjat trycka på alltså. Och medierna skriver sånt som de aldrig skulle ha skrivit för ett par månader sedan. Man har fått garanterat erbjudanden som är fullkomligt oemotståndliga i de här sammanhangen. Det är bara så. Och när det gäller amerikansk terroristlagstiftning så är ju den så ganska vidlyftigt utformad. Och det slår tillbaka in på den djupa staten själv nu. Man har naturligtvis tidigare haft då idén om att det är alltid praktiskt att kunna likvidera de här islamisterna och ja, beduinerna som springer omkring i öknen och gör såna här jätteeffektiva strategiska krigsövningar helt enkelt. Och, men när de här så att säga har tjänat ut sin roll, då är det bra att kunna likvidera dem. Samtidigt så, där, så har man lite lagrum i ryggen då så där, för att göra det. Men det här slår alltså tillbaka nu in på den djupa staten. Nu blir de själva offer för det här spektaklet och kriget mot terrorismen. Och det kommer att bli då så att rubriceras som terroristverksamhet till stora delar. Sidney Powell är alltså jurist just det ämnet här med militära domstolar också. Det är hon också. Som av en händelse. Och vi minns alla när Lindsey Graham skulle förhöra eller fråga ut Brett Kavanaugh om det här. Och han hade också satt sig in i de här frågorna. Mm. Och sen var det Ericsson bakåt och sen var den exekutivorden bakåt. Och så vet vi att bak 2015 så skrevs det en bok om det här med Dominion. Till exempel. Det här har ju varit känt hur länge som helst. Och man har lagt den strategiska planeringen utifrån vad som har varit känt. Inom underrättelsetjänsterna som har slagit larm om de här vissa delar då. Ja, men vet att det är ju ingen idé att gå till tidningarna med det där. Men när tidningarna är samma sida. Så det går inte. Det finns liksom inte på en karta att det skulle fungera. Det blir helt enkelt fel. Och ja, det är inte små saker när man säger då från federalt håll att man får ha andra metoder för att avrätta folk. Det ska inte bli några giftfördröjningssessioner här då, för det kommer ju bli direkt. Och det, man säger samtidigt då att här har man då från djupa statens sida även skaffa sig då en möjlig fördröjningseffekt. Det är väl det man signalerar också. Och så ska det alltså inte bli. För vi kan väl gissa vem leverantören är i de sammanhangen. Det är väl
så att det är gamla kemiföretag och sådär som vanligt, läkemedelsföretag och så vidare, brukar vara så nämligen. Och det börjar ju då i USA bli mera, ja, vad ska vi kalla det för, mer öppet eller vad ska jag säga, för nu börjar de här vittnesmålen, de finns på nätet och de här, ja, och det är ju så att säga, det är ju svurna vittnesmål alltså, det är ju fängelse, det är straffpåföljden är fängelse alltså, så det är ju inte så bra, så det man måste se nu, och vad ska man säga så här, att det vore väl intressant att se någon, när den här så att säga, om man kommer upp i högsta domstolen då de här vittnesmålen ifrågasättas. Det kommer ju bli liksom en bra grej. Och det här kommer att få folk att förstå fler saker. Det har naturligtvis gått lite långt när man skriver att brott kan löna sig om bankerna hjälper till i svenska medier. Och ja, det är väl veckans understatement, va, i det här läget. Det är ju liksom inte så att bankerna är på något vis utanför den djupa staten, så är det ju inte. Telekominfrastrukturen är vad den är helt enkelt, och utan den så fungerar inte bankerna så där särskilt bra. Det kan man tänka på om man tänker sig tillbaka till 1931 med skapandet av BIS där. Fanns det ingen bankdirektör som surna till över det här överhuvudtaget? Att sitta i knät på en enda familj i princip överallt? Tydligen inte. Det var tydligen helt okej. Okay. Mm. Och det kanske säger någonting också, faktiskt. Det är som vanligt, de här marionettfigurerna, Bill Gates och George Soros och allt vad de heter. Det är ju liksom, det måste ju också folk förstå att det är samma hela tiden. Det är samma George Soros med valutaattacken, det är samma George Soros med Open Society, det är samma George Soros med Daniel Sachs. Och så vidare. Det är samma gjort sår som Alec Brown. Ja, och så vidare. Det är bara sådär. Och det måste man börja fatta att Bill Gates, han betalar också licensavgifter, om vi säger som så. Och tar nyper någon telefonerna för honom, då är han inte värd någonting. Helt enkelt. Så enkelt är det med den saken. Och det kan i princip bara så illa att vi till och med, nej, fast troligen inte då, att vi får se dem så att säga säljas ut ordentligt, men jag tror att det kommer kollapsa totalt innan dess. Och ja, det är Smartmatic är ju liksom en sån här halvtöntig grej, och där ingår ju då i de här sammanhangen finns Bill Gates runt också såklart. Och det här lilla klustret är ju inte, som jag sagt tidigare, det är inte så stort att vi gjorde som vi gjorde på föreläsning. Det berodde ju på att det, så att säga, det där är ju en fundamental överskådlighet, om man säger historiskt. Sen kan man veckla ut den där precis hur mycket som helst. Och vi har skrivit hur mycket, som, mycket artiklar som det helst om det här, men det går liksom inte att ta på ett och samma tillfälle. Det blir för omfattande. Så man måste hitta en, ja, så att säga, det är ju inte frågan om en röd tråd på det viset, utan ett bärande mönster framåt då, i det här. Och ja, det är så eländigt det ska bli allting nu här, och corona kommer aldrig försvinna. Nej, men då så, då vet vi ju det. Och alla är jättesugna på att vaccinera sig. Men alltså, men det är i alla fall på så vis att befolkningen vaknar nu, och befolkningen i andra länder vaknar. Och det är kanske inte minst viktigt med avseende på att inte ens en svensk, hur girig och snöd den än är i sinnet, så ja, kommer den tycka att det är jävligt roligt att stå som enda befolkning och hålla kvar i den här jävla hötappen. Det är bara så. Och
Ja, jag tror jag har sagt det några gånger att det här kommer rulla in utifrån. Det är ju intrycket utifrån som kommer att göra det här. Helt enkelt. Det här finns ingen chans att det lever kvar. Och det är gällande USA där, då säger man nu, det är ganska öppna termer, så här är så jävla uppenbart valfusk så till och med Stevie Wonder kan se det. Säger man alltså på TV alltså. Och det säger väl någonting om hur illa det är, kan man tänka sig. Och kinesiska myndigheter agerar helt i takt med det här och beter sig som de ska göra för att den djupa staten inte ska kunna ta mark i något sammanhang. Och man begränsar hela tiden. Man börjar nypa kryptovalutor till exempel. Och det är kanske inte så där jättebra om man använder dem som att betala med i olika sammanhang som inte ska synas. Och eftersom underrättelsetjänsterna kan följa det här och hacka de här plånböckerna och så vidare och titta. Ja, då undrar ju vän av ordning, hur länge har de kunnat det? Och varför har ingen gjort något tidigare? Det är ungefär som en ekobrottsmyndighet eller ett kontraspionage. Det är hela tiden funktioner som måste vara kontrollerade för att den djupa staten ska kunna verka framåt. Det är bara så det är. Och ja, de här larviga corona, eller covidiotin då, den håller ju på att kollapsa totalt trovärdighetsmässigt. Det är ingen som tror ett skit på det där, och den har ju varit införd då för att dels dölja det dysfunktionella valutafinansiella systemets haveri och dels för att kunna införa mer repressiva åtgärder. Det är ju bara varit helt enkelt. Men det här kollapsar nu och då kommer den här skiten i dagens ljus. Och ja, lycka till med det kan vi ju säga till våra marionettpolitiker i horhuset. Det är ju en uppgift värd namnet att kunna blåsa liv i den trovärdigheten. Det kommer inte att hända. Det är ingen som tror på Wolfgang Hansson. Han låter bara dummare, dummare och dummare. Och som sagt, det är ju frågan om vilka som har fått vilka erbjudanden i det här. Och ja, det spelar ingen roll egentligen. Vi gör det vi gör. Vi pratar om saker vi pratar om. Vi upplyser om det vi upplyser om. Och så lägger vi ihop pusslet för det här över tid då. Och det är, ja, som vi har sagt hela tiden, vi tycker nog det vore trevligt med ett högsta domstolsbeslut på i alla fall att det här ska avgöras i militärtribunaler, eftersom det då i ett inte obetydligt antal fall kommer att röra den amerikanska nationella säkerheten. Och i det sammanhanget så är vi helt övertygade om att utgöra ett nationellt säkerhetsintresse för Amerikas förenta stater. Det kommer att spela en roll för dem det berör. Så är det bara. Och som vanligt, det här med läkemedel är vad det är. Det är någonting också som sitter ihop en gammal fin tradition för de ostindiska kompanierna. Och ja, naturligtvis, det är inte det allmännas bästa som gäller. Och det gäller att skapa efterfrågan för produkten. Precis som glasmästaren skickar ut ungarna på nätterna för att panga rutor. Det är inte mer komplicerat än så. Och någonstans så finns det ju en folksjäl eller en befolkning som består av individer, och de här människorna har en uppfattning om hur tillvaron och lyckan så att säga uppnås och gestaltar sig. Och det kan man ju säga så här att det var alltså fler döda japaner i självmord i oktober än vad som har dött under hela pandemin i covid. Det är tänkvärt. Och då har vi en idé om att här i Sverige att de är otroligt hårt hjärntvättade i Japan.
Och det är därför vi slår ett slag återkommande för de här olika, vad ska jag säga, själsliga artiklarna, alltså när, angående eftertanken och värderingar och det här. Det är nog dags nu för många faktiskt att tänka efter vad egentligen som är värt något i livet. Faktiskt. Och Japan har varit en, ja, vad ska vi säga, koloni hur länge som helst. Rysk-japanska kriget vet vi ju hur det startade och finansierades, vilka intressen som låg bakom och så vidare. Och avtalen med Kina som skrevs i början på förra århundradet. Och så vidare och så vidare och så vidare. I all oändlighet. I USA har de ju ett rättssystem som i alla fall kan misstänkas för att vara värt namnet. Här har vi inte ett sånt. Och det är därför säkerhetsrådgivaren är här och pratar om det helt enkelt. För det är inte värt namnet. Och vi har ju sett ett och annat sådär lite, ja, Kvick och Estonia och Palme och några sådana små liksom. Ja, i... Och så har vi inget tjänstemannansvar, givetvis inte. Det ska det inte vara då heller. Och, men i USA så då går det att stämma privat också. Enskilt. Och det är vad som händer med den här Carter Page-figuren. Som stämmer den för detta FBI-chefen helt enkelt. Och det är väl inte så kul kanske, amerikanska... Domstolar har en tendens att kunna döma ut rätt höga vitesbelopp. Och det är väl avskräckande kanske för många. Från att begå allt för grova brott, höll jag på att säga. Och ja, Sverige är inte så här tidigt ute i det här. Vår formatering är vad den är. Och ja, i England så har de också en gammal... tradition i de här sammanhangen, men de ligger uppenbarligen en bra bit före. Det är när Boris Johnson utlyser, ja, jullov på coronaepidemin, då börjar många i England att förstå att det här är nog kanske lite konstigt helt enkelt. Och ja, det är precis vad det är. Boris Johnson, han kan recitera Iliaden och Odysseen på grekiska. Han vet vem kraken är, höll jag säga. Ja, han har en farfar som var politiskt aktiv i samband med Ottomanska rikets fall och så vidare. Han kan räkna ut saker. Han vet hur man spelar för att vinna, säger Donald Trump. Och Margot förlåter dem aldrig. Det kan man ju säga sådär. Storbråk i Alperna, Schweiz tänker köra... julskidåkning, öppna skidbackarna. Det är en ja, ironi i det, naturligtvis. Kryptograf Schweiz, Boris Hagelin till exempel. Mm. Schweiziska banksystemet. BIS i Basel. Baselreglerna alltså. Och det är inget land, Samoa Markadafi. Det är en gangsterliga. Om Sverige är med i den gangsterligan eller inte bör en var fundera lite på och vad Annika Falkengren gjorde där när hon åkte ner ett par år. Det kan man bara tänka sig. Och det får man inte reda på om man frågar heller, i alla fall. Det är de här kulisserna i Mellanöstern, de faller samman allt snabbare. Och vi drog oss till minnes häromdagen då att i Venezuela, som är en ren svensk koloni i de sammanhangen när det gäller ekonomin, så ja, brann det massa röstmaskiner upp under sommaren. Dominion. Mm. Det var ju konstigt att det kom där. Det var nog så att man visste om ungefär vad som var på gång då, då. Och ja, så är det. Och nu är vi framme vid när så att säga själva plattformen är etablerad för att hantera det här på sikt. Och man gjorde ju så att säga stort nummer av det här förut då för ett antal år sedan med på CNN då med Venezuela, och det var ett jävla fuskande på det här valet och
och så vidare och det här systemet. Och ja, det var Dominion och Smartmatic och det här. Och ja, det var samma telekominfrastrukturkontroll då som det är nu, helt enkelt. Det var bara så. Och nu är ju inte CNN lika benägna att ta upp det här, att det här var ju för jävligt att de kunde hålla på det här viset. Nu är det ju ganska tyst där. Och även de här senatorerna som har så att säga adresserat det här problemet, de har ju tystnat också. De var ju på det här Elizabeth Warren där så sent som 2019, men det har de glömt bort nu då. Så ja, hon var väl inte riktigt så där insvuren i allting och begrep inte riktigt vad hon höll på med, helt enkelt. Hon var mest bara korkad, kan man tänka sig. Och ja, det amerikanska försvarsdepartementet flyttar på Kissinger och Albright från, ja, så att säga, policykommittén då, eller vad man kallar det för, policystyrelsen. Det är ett tecken i tiden så starkt som något i de här sammanhangen. Det är ganska så typiskt med svenska medier nu. De säger ingenting. Och man kan väl säga så här att 1903 fanns det faktiskt en recension av ja, så att säga, familjen Wallenbergs roll i det här med min son på galejan och vad det här egentligen var för typ av människor. Och den fick ju faktiskt åtminstone tryckas då. Det var inte så allvarligt då, tyckte man. Eller så. Men det skulle inte kunna hända idag. Så det var väl ett lite annorlunda klimat, även om det så här grund och botten var samma. Det fanns ändå, ja, det fanns lite utrymme kvar. Men nu är det ju som Nigel Farage säger så, att det här är ju västvärldens hårdast kontrollerade medier. Och de får vi ingen hjälp av, alltså. Det finns inte alls, alltså. Och ja, lustigt nog, det här med Fredrik Federley och FRA-lagen och Annie Lööf, då Johansson, sedermera Lööf alltså, och deras kopplingar till Investor. Fredrik Federley är väl kanske inte lika uppenbar. Han är väl så att säga, ligger mera inom risken för så att, säga, att vara någon form av, ja, hållhakshantering då. Eller nog mer åt det hållet i alla fall. Och när det gäller Annie Lööf så, ja, vart det väl en muta helt enkelt. Och så fick man igenom FRA-lagen och sen har vi då alla serverhallarna här. Det är ju inte så att omvärlden är skrattad ihjäl så åt det här med FRA-lagen. Det är ju alldeles säkert och det är det enda som behövs att trafiken går igenom här, så har de så att säga stöd i lagrum för att bevara det här. Och det tror fan att de vill att trafiken går här igenom. Det är ju liksom rätt viktigt. Men omvärlden är alltså inte särskilt bekänt av den här jävla FRA-lagen och det kommer visa sig helt säker. Och ja, vi har ju varit på det här länge och Computer Sweden tog upp det också i veckan. I början på veckan tror jag det var. Och ja, det är de som röstade, jag var och jag fick igenom det här, det var två centerpartister. Det var det som var skillnaden och ja, det blev som det blev och det är som säger, det är en svart låda och finns inte så mycket egentligen att säga om det där som inte redan sagt jävligt många gånger. Och någonstans så kan man ju tycka att folk borde ha, ja, så att säga, reagerat på det här tidigare eller vad man ska säga det. Men Fredrik Federley, han erkände ju öppet att han har hållit på med droger sådär, så att det, och han är väl en rätt trasig själ. Men FRA-lagen är alltså vart en, det är ju en, så att säga, den möjliggör lagring av underrättelsetjänstdata från andra länder också i och med det här. Och helt plötsligt efter den, då blir vi ett serverhalsmäcka. Det måste vara minst lika kallt på den sibiriska tundran med permafrosten. Så det kan inte vara liksom energigrejen
Det kan inte vara det. Kylningen. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och nu börjar de ligger ju ändå söderut. Så där är nere i alla fall inte kylningen. Så det, ja, den har de tagit bort. Och Ryssland har sin djupa stat precis som Kina har och som USA har. Och där tar man alltså en, ja, vad ska man kalla det för? En, för att läsa innan till den här Kärkalin som torskade eller blev dömd här nu. Han har tjänat sin förmögenhet genom sitt korrupta arbete vid Federal Security Service, alltså FSB då. Så kallade det, ja, Departement K, sektionen för att utreda ekonomiska brott. Det låter lite som ekobrottsmyndigheten i mina öron det, eller? Jo, nej, men det tror jag faktiskt att det gör. Ja, och åklagarna hävdar att han tog mutor för att lösa problemen med centralbanken. I synnerhet anklagas han för att acceptera att $850,000 från ett kommersiellt företag mot att ge skydd från 2012 till 2015. Är det någon som på allvar nu inte tror att det här finns? Det finns bara över allt annat. Och våra, så att säga, globalistiska företagsledare, de är ju liksom rankade av Transparency International, som ändå är ju liksom inget bra organ så där, men i alla fall det som finns. Till och med de är tvungna att säga att vi har de mest korrupta företagsledarna på jorden. Men det finns inget institutionaliserat här hemma som skyddar dem, eller nej, ingenting faktiskt. Exportkreditnämnden är inte alls inblandad i de här grejerna. Det är inga kickbacks från Sida. Och vårt rättssystem, oj, Ekobrottsmyndigheten, de tar många stora. Det var visserligen inte de som upptäckte de här småsakerna med penningtvätt som bankerna höll på med. Visserligen inte, men de är jättebra ändå. Jaha, ja. Ja, men då vet vi. Eller hur? Och ja, här hemma är det tragiskt värre med den här behandlingen av äldre. Och det är klart att pensionskostnaderna kan ju fördel hållas nere då. Kan man ju tänka sig lite synskt att någon har tänkt. Faktiskt. Men nu visar det sig då att till och med här i Sverige så finns det ju faktiskt några lagrum som kanske någon borde försöka ta och försvara lite grann. Det här är alltså inte tillåtet att ha besöksförbud på äldreboenden. Men det problemet är alltså, det är vi som är problemet alltså. Det är vi som är, befolkningen är problemet. Det är här problemet ligger. Det ligger inte hos dem där, det är vi som har låtit det där ske. Men för att vi inte ska låta det här ske, då måste vi förstå det här i en tillräckligt stor omfattning. Och då går det inte bara att skita i allt sånt här, utan då måste man liksom få på lite engagemang hos folk. Det är hela grejen. Och ja, det är ett ganska välsanerat kontraspionage i FBI med all säkerhet. FBI borde rimligtvis finnas kvar i alla fall så stor omfattning att man kan hålla reda på det egna landet. Det borde ju vara en rimlig grej. Och därmed inte sagt att vi ska behålla Säpo, för det är mycket, mycket mer tveksamt att det ska vi inte göra. Det där är rena skiten helt enkelt. Och det är som sagt, i Sverige är det svårt att se vad fan som ska gå att behålla. Det finns ju liksom ingenting som är värt att ha här i de här sammanhangen. Och svensk kultur, det, ja, det är historien om oss själva som vi berättar för varandra liksom. Och den verkar ju inte stå på så stadig grund hela tiden. Och ja, det har varit en massa grejer med Dominion över lång tid. Och som sagt, det är inget svårt att koppla ihop det här med, i form av personer, olika förlopp, ur olika perspektiv. Det börjar bli väldigt överskådligt nu. Och ja, när Joe Biden bekräftar att Janet Yellen blir finansminister, då börjar ju vi tänka så här, men vad fan? Ja, den första tanken är så här, nej, han är med alltså. Han spelar det här.
Ja, det här är så dumt så lite ingenting. Det var bör- med det här. Vi är världens största och bäst riggade valfusksystem. Om det var väl bra att säga det innan det här. Jag menar... ja, ja. Han menar ingenting. Nej, nej. Och... ja. Det kan ju vara så att det krävs. Och rigga alltihopa för att kunna exponera så stort det är. Det här. Man behöver båda sidor. Kontrollera båda sidor här i det här. För att kunna... Det är inte så att Kamala Harris inte vet att hennes gubbe är den som har gjort så att säga, riggat det här med Joe Bidens affärer i Kina. Det känns ju som att om Kamala Harris är inblandad i det så är hon lätt att få med på det här också. Det är ju otroligt tyst i de här sammanhangen från alla. Ja, så att säga, på den sidan. De säger ju inte ett ljud. Av någon anledning. Ja, Joe Biden då, men han säger ju lite kul saker i olika sammanhang bara sådär. Ja, det ska vi nog inte utesluta att det här faktiskt kan vara riggat så. Det här är en ren exponeringsövning av vad det här egentligen är för någonting i grund och botten, i verkligheten. Och ja, det är naturligtvis rent pinsamt att se hur det ändå för sig går då försök till att så att säga det försvinner maskiner och ja det alltså det är så billigt dumt så att det blir så uppenbart och det är nog liksom mest så att nu gäller det att få folk att fatta det här alltså och det är ju kanske det som hela övningen har gått ut på hela tiden. Det är ju liksom inte mer än så. Det måste vara en stor apparat i bakgrunden på det här. Som har varit igång under ganska lång tid. Sen, för att göra det ännu värre då, för att smärta till skada då, så utser Joe Biden då nera tanden och nera tanden. Och det är någon som absolut aldrig kan bli insvuren. Det finns ju, senatorer som hatar henne. Det kommer aldrig att ske liksom. Och det gör han ändå. Jag menar han har ju en hel skock med folk. Som, nej. Det där kommer inte att gå. Helt enkelt. De kommer aldrig igenom. Och för att göra det ännu lite bättre då så tycker då A och C då. Att det är bra att ha lite splittring i det här med den tillträdande administrationen. Vi kör lite splittring internt där för säkerhets skull också. Lite inbördeskrig där nu. Samtidigt som administrationen är då projicerad eller ja och den här de här utredningarna mot eller angående valfusk börjar få sin fasta form i botten. Jaha, då det tyckte hon var ett genidrag. Jaha. Som sagt, det är mycket svårt att förstå. Och ja, Trumps lögner liknar Hitlers favoritlegend, skriver då Aftonbladet. Man kan ju liksom inte tappa allt på en gång här nu, utan man måste försöka spela den delen också. Men man måste ju också förstå att det där blev väl inte så bra opinionsbildningsmässigt, va? Nej, det vart inte det, faktiskt. Och som sagt, om man ska hålla på med valfusk globalt så och har ambitionen att lyckas, då lär man också kontrollera kontraspionagen. Det borde vara rätt så uppenbart kan man tycka. Och i amerikanska medier börjar man nu flagga för att ja, varför man måste eliminera CIA och utrikesdepartementet. Och det är ju alltså en sån in i helvete korrumperad historia så att det ja, och ingen vet ens hur stor den är i storleken. Det är ju som inte ens ja, det där är. Nu har vi tack och lov inte sådana här stora apparater. De här är ju ganska fåtaliga. Och de här experterna, de är ju liksom, de kan man räkna upp med namn då. Och de här individerna här, de är ju liksom inga, det är ju inga stjärnor direkt om vi säger som så. Och de kommer hamna i ljuset av verkligheten helt säkert och det kommer de göra inom kort i det här.
Och frågan är väl då, vad ska vi göra här? Jo, vi ska göra precis det vi gör, och vi ska göra det ännu mer och ännu mer effektivt. För det är det här som gör att folk ser saker för vad de är. Det är det viktiga nu alltså. Det här är ju liksom, samtidigt är det också, det är ju nu glädjens tid på det sättet. Man kan ju som, alla kan se det här, de förstår, eller många, många, många fler kan se det här, de kan förstå det där. Och ja, det är klart att människor som upplever det fylls av tillförsikt också. De förstår att det här går ju att förbättra hur bra som helst. Hur lätt som helst också. Det går knappt ens att försämra. Och det är viktigt nu alltså. Det gäller ju också att folk ska tro på att det kan faktiskt bli bättre, och det kommer att bli bättre. Det är ju viktigt att folk får ha tilltro i det sammanhanget. Och de här vittnesmålen i USA, det är ingen liten sak att ljuga under ed där alltså. Det är inte som svenska konstitutionsutskottet, man får en prick. Det är helt annan grej. Det finns straffrättsliga påföljder på, för en massa olika saker i de sammanhangen. Här finns det ju inte några alls i de här sammanhangen. Whatsoever. Och ja, det är ju ganska tråkigt att det här med Centerpartiet visar sig vara representativt för det svenska politiska systemet. Och det är tråkigt i den meningen att det är ju vi liksom, igen. Jag menar, hur fan när Stureplanscentern skapades? Alltså, ja, det var lite som det var helt enkelt. Och som sagt, i USA har man kört pallar med röstsedlar. Och vän av ordning undrar hur det kommer sig liksom. Var kom de ifrån då? Sådär. Det är ju konstigt. Ja, jag vet inte. Man får tänka efter här nu lite grann vad det är man ser. Och fan, kan det där hänga ihop? Egentligen, kan det finnas ens? Kan det finnas? Och ja, jag vet inte. Det är, Turkiet är naturligtvis ganska pigga nu att ge sig på George Soros. Mm. Ja, han är turk. Han är den här Dennis också. Det ska vi komma ihåg i de här sammanhangen. I de här sammanhangen just nu. Och som sagt, det här med spionbyråerna, de vet ju inte vilka de är. Man har ju satt till sig sådana koordinationsmyndigheter för att de inte ska springa och ta ihjäl varann hela tiden överallt, hur som helst. Eftersom det är need to know basis där, så ja, det där kan man inte ha i ett samhälle helt enkelt. Och det ska ju inte bli något mer av det här med att exploatera andra länder. Länder ska ha kontroll på sina egna infrastrukturella angelägenheter och så vidare. Det är rimligt och det måste bli så. Vi får ju några såna här grejer då i Bengtsfors. Säger man då att rapportera de som bryter mot riktlinjerna när det gäller covid. Och det är någonting som tas upp då i SVT. Det är ingen tänkande människa som tror att det där blir bra mottaget. Givet att inte befolkningen är helt hjärndöd. Det ser vi ju tyvärr beklagliga exempel på, att det finns rätt många som inte tänker allt för mycket i alla fall. Men på lite sikt, med omvärlden i blickfånget också, så kommer man ju se att det där skapar ju faktiskt inte precis någon jävla lydighet mot covid-riktlinjer. Så är det. Och det är där vi är nu i det här. Där vi är, där opinionsbildningsmaskinerna har börjat snurra ordentligt. Och det är krav riktade mot Sverige då från utlandet. Och ja, vad kan vi säga så här? De som verkar mot den djupa staten har naturligtvis sagt till att nej, nu är det så här. Nu får ni välja. Helt enkelt. Den svenska befolkningen måste också vara med på det här och förstå det här. Och det är den uppgift vi har.
att göra dem medvetet medvetna om de här strukturerna, vilka som ingår i dem, vilka bolag, vilken historia de har haft, hur kopplingarna ser ut, så man förstår de mönstren. Och man måste förstå hur monetärmekaniken ser ut, vilka konsekvenser de det för med sig, ovillkorligt då i form av skuldmättnad och det här som vi har pratat om någon gång, enstaka. Och ja, man måste förstå att den egna delen i det här, den beror på hur man betraktar sig själv. Vilken känsla får man av att se sin självbild? Helt enkelt. Och bara individen kan uppleva sina egna känslor. Det kan ingen annan göra. Och det är bara individen som kan påverka sin egen känsla i det här. Mm. Det är viktigt. Och ja, det är så att pandemin hotar att krossa dollarn och skicka den amerikanska ekonomin söderut dit det luktar svavel. Och ja, naturligtvis, det är ju vad det är nu, och syftet bakom det här är ju givet. Men nu är det ju så här också, att om Donald Trump blir president en gång till, då är det ju ganska så bra att kunna skylla den här ekonomiska kraschen på pandemin. Sen kommer man kunna skylla pandemin dessutom på andra. Och där har vi ju hört för länge sedan hur man då så att säga anser att det ska väcka skadeståndstalan. För att den här är konstgjort skapad. Och då kan man väl säga så här, den som befinner sig i mottagande ändan av den stämningstalan har nog ingen större ljus, eller ingen ljusare ekonomisk framtid i vart fall, skulle vi väl kunna påstå utan vidare. Och det är så att det kryper fram i USA allt mer då, hur pinsamt dumt det här fusket har varit. Och ja, då drar det här, har vi befinner oss alltså precis i växeln nu. Och här hemma så har man fått, istället för att rapportera till exempel om de här sakerna, så om ja, att man kör pallar med röster och att det är rösträkningsmaskinerna är liksom helt off, alltså, och rösterna går utomlands och ja, men, sådär. Så kör man ju då liksom Expressen att domare var misstänkt för sexköp, utredning nedlagd. Ja, och det var inte det tjusigaste med den här grejen, utan det var ju att den här juristen och rådmannen då, de hade ju dessutom bedrivit den här sexualverksamheten, det hade man ju gjort inne på tingsrätten utanför tjänstetid dock, tror jag, men kanske inte ens det, men det gick ju inte att fälla dem för den här sexhandeln av det skälet att det gick inte att fastställa att det hade överlämnats pengar. Men det är inte det som är poängen, det är ju bara pinsamt att läsa en sån artikel i Expressen. Men poängen är så här, den här artikeln, det opinionsbildningsmässiga, eller den opinionsbildningsmässiga värdeladdningen i den, den är ju liksom inte ägnad att ingjuta förtroende för rättssystemet. Det finns ju inte en möjlighet alltså. Och förra veckan hade vi de här polischeferna. Och vi har ju hela tiden såna här grejer, men alltså det är så flagranta grejer nu. Och därför vet vi också nu att nu sitter vi i den här fasen när det gäller opinionsbildningen. Och de, det är inte de, alltså alla fattar ju liksom, nej men det här blir ingen förtroende för det svenska systemet, det bara är så. Punkt slut. Och ja, naturligtvis Donald Trump, han lyssnade, min farmor, kanske han inte gjorde, men ändå, han beter sig som han gjorde det. Farmor sa så här då, det går många fattiga barn på Londons gator därför att deras föräldrar inte förstod att spela trumf i tid. Och det gällde ju företrädesvis bridge då. Och ja, han vet vilken ordning korten ska spelas och han har massor med dokument han kan publicera. Och det är ingen mening att göra det nu då. Nu är opinionsbildningsgrejen en annan. Nu måste folk förstå den här genomsyrande korruptionen som finns överallt
Och det måste man göra här också. Och sen har vi en lång tid, en lång period framför oss. Då vi ska fortsätta med vad vi gör. För att plocka ner det här. Del för del för del för del. Men det kommer att vara skillnad då, att då har vi liksom inte den här trollmaffian som dyker upp hela tiden. Eller tidningarna, eller Kent Härstedt, eller Robert Aschberg, eller någon av de andra. Eller någon, för att tala om alternativgänget då, som pratar om andra saker hela tiden och aldrig om de viktiga sakerna. Det som egentligen spelar någon roll i det här. Ja, och är det Rothschild och Illuminatisar och hej och hår blå liksom. Men det är så att Donald Trump, han kan spela korten i ordning. Han håller på de här korten så länge de ska hållas. De här opinionsbildningseffekterna han så att säga trycker ut, de kommer ha exakt den effekt som är avsedd. Och sen kommer det här i sin tur koordineras med andra utvecklingsförlopp och även från andra länder. Så det finns ingen möjlighet kvar längre, alltså ingen, noll, att de kan hantera den här situationen. Det går inte alls alltså. All den stund vi ser de här tidningarna i tidningsartiklarna med att juristen och rådmannen satte på småbrudar där inne på tingsrätten och de klarade sig undan för de gick inte att bevisa. Så, men vad hade... Ja, och så vidare. Ni hajar. Och sen kan vi ju säga så här att det här kommer naturligtvis bli mer och mer dråpligt för... Behöva bli mer och mer dråpligt för att så att säga... Ännu fler ska förstå att det är något som absolut inte är bra med det här systemet vi har här. Så är det ju. Och kan man ju i och för sig tycka det är anmärkningsvärt då en amerikansk säkerhetsrådgivare på den nivån säger att det här handlar om det svenska rättssystemet. Redan där alltså måste man ju... Jaha, är det någon form av internationell angelägenhet då eller? Ja, tydligen är det. Och det får man faktiskt tänka efter. Är det riktigt rimligt verkligen? Att det är det. Faktiskt. Men man kan tänka sig att det har med FRA-lagen att göra. Man kan tänka sig att det har att göra med skiljedomstolen på Brunnsgatan, eller Surbrunnsgatan längre. Va? Det kan man ju tänka sig. Och sen en rad andra saker naturligtvis. Men ändå. Det är ju som helt... För att inte tala om bankregleringar då naturligtvis. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och det börjar ju bli snack om att bioterrorister kan kidnappa då, eller kapa DNA-system och skapa farliga dödliga gifter. Återigen så här, vad syftar det här till för någonting? Vad ska det väcka för tankar? Vilka effekter opinionsbildningsmässigt? Är det bra att vi håller på och manipulerar allting hela tiden? Bort från naturen? Är det en bra grej? Eller är det möjligen en dålig grej det här? Faktiskt. Det kanske är så att människor ska gå ner i varv istället. Och så att säga bli mer till freds i sig själva. Och inte jaga solkatter som de tror är lyckan. Man vet ju inte. Det är väl, sådär. Och det blev ju bara 5 minuter, så var det ju bråk med de här som ska ha utsett, och Yellen också har ju lovat att göra alla amerikaner rika, och så dumt som man tror ju inte att det ens är möjligt. Det är som sagt, de flyttar på servrar för, och det är också nästan som man tror att allvarligt talat alltså. Jag undrar om det inte är Sidney Powell själv som har, det är det ju inte, men jag tror inte det, men ändå alltså, det är ju helt otroligt. Och de här GCHQ, det är den amerikanska motsvarigheten, eller engelska motsvarigheten till amerikanska NSA eller svenska FRA, de sitter naturligtvis i hissen, och de här har ju också medverkat till de här avlyssningshistorierna i någon inte ringa omfattning. Och det är väl det är ju någonting som inte staten har koll på själva. Den djupa staten har koll på det, men samhällsmedborgarna har fan ingen aning om de här grejerna, vad de här organisationerna och strukturerna håller på med för någonting egentligen. Och vilka det är som gör hackningar och så vidare, och sen säger att det finns hackare.
Det är liksom, och det här, det går ju ut på, allt det här nu, det går ju liksom ut på att exponera den här delen. Och då kommer ju den här jävla kalanka-figuren Navalny in på banan igen då, va. Men nu tycker han liksom, ja, han säger det rakt ut, alltså de vill låta 60 miljoner människor gå hungriga. Den makten bör definitivt störtas genast, till och med våld då. Mm. Ja, nu börjar ju, så nu måste han få till ett agerande från ryska myndigheter som man kan slå mynt av i västerländsk media. Det är ju så långt det har gått. Ja, men det fattar han, att han får inte hetsa på det viset. Det blir påföljder. Men då gör han ändå. Och det i sin tur säger ju någonting också. Och sen på Dagens Industri, då försöker man då tala med, ja, vad ska jag säga, det är pinsamt. De är ju också pinsamma, nästan allihopa som skriver det här är ju jätte... De, ja, tycker i alla fall att Swedbank skulle avvara Göran Persson att ta hand om den ekonomin då. Alltså. För tyvärr är ju Axel Oxenstierna död då. Ja. Ja, han som införde Stockholmsbyråkratin, det är ju väldigt tråkigt att han är det. Han som tyckte att i Norrland har vi ett Indien, det var han som var med och drog igång slavhandeln och så vidare, alla andra bra saker han har gjort. Men, det är väl som det är kanske, när det gäller EU då som ett investorstyrt CIA-projekt, så för att, ja, som en del i det här med kalla kriget till exempel, eller så att säga Europas förenta stater, då tycker George Soros in till här då, det är samma George Soros som är Dominion-apparaterna, det är samma George Soros som gjorde attacken mot pundet och kronan på 1992 där, för att släppa då växelkurs, fasta växelkurserna. Det här är ju liksom, det är ju inte så många, de går igen hela tiden, det är bara så. Och ja, det kommer inte bli något annat med dem heller. De har liksom inte, de har inga andra syften och de kan ingenting annat och de vill bara en sak. Gynna sin egen nytta. Då det stannar där alltså. Det kan inte bli mer än så. Och ja, vi får väl nästan säga så här också där. Men ändå är det inte läge att vara hämndlysten nu alltså. Det är det sista det. Det är inget bra alltså att vara det nu. Utan du får sansa sig i tanken helt enkelt. Och när det är, håller på som bäst att landa Kina på månen, då kan man ju kanske tänka sig en analogi där med vad en annan månlandning kanske då, inte vet jag. Och teknologisk utvecklingsnivå och så vidare och så vidare och så vidare. Är det något man vill säga med det här? Och det är väldigt sällan sånt här medieras utan att det finns en opinionsbildningsmässig avsikt bakom meddelandet. Man får hela tiden tänka på vad är syftet med det här skrivet. Så kan man bara, och sen börja med att titta vem har skrivit det här. Och då känner man ju snabbt igen tonen då i den som är skriftställare. Och vad är det här nu? Det är ju han ju. Man vet till exempel om man tittar på Zero Hedge, man vet till exempel... Ja, ett antal då kommer då, ja, det heter Gatestone då till exempel, då är det ju skit liksom, nästan alltid, det är ju noll koll då. Sen så är det Mises, ja, då är det som det är också, där det är ju, det är bra med konkurrens och helst blodig också, fria kriget och sådär, det är förlängning på deras resonemang blir ju så. Och så kan man ju säga så, när man har identifierat den där, då kan man ju så gå åt andra hållet och titta så här, ja, men vilka bakom då? Vilka vinner på det här och varför? Och så vidare och så vidare och så vidare. Så det här handlar om opinionsbildning hela tiden. Och nu konstaterar man då att det finns en 100-årig matmyt har orsakat störst skada, säger någon famös virolog här. Ja, det kan man ju säga. Jag ser Alva Myrdal, eller vi ser Alva Myrdal då, som införde grönsaksätningen. Och ja, det är ju inte så att folk har blivit fysiologiskt bättre än vad de var då, fast det var så mycket knappare, eller mer knappt, så mycket mer knappa förhållanden ska jag säga. Och
Ja, vi är inte så där roade av Gunnar och Alva Myrdal faktiskt och deras gärning av förklarliga skäl. Och jag tror vi har gått igenom det rätt många gånger också. Och ja, Ekobrottsmyndigheten som aldrig har gjort något viktigt eller rätt då tidigare har helt plötsligt rest sig upp ifrån de döda. Det är en zombie alltså numera. Och ja, vad ska man säga? Fler anhållna i utredning av mutbrott i Region Skåne. Mm. Ja, vem är det som utreder Ekobrottsmyndighetens korruption? Finns det någon sån? Varför finns det inte det? Vem idkar tillsyn över Ekobrottsmyndigheten och hur går den till? Eller? Det är väl viktigt. Finns det jävsituationer i den tillsynen? Och så vidare och så vidare och så vidare. Och Sverige är ju så att säga... Ja, det är ju klockrent på det här sättet alltså. Det är precis som det inte ska vara. Allting. Och märkligt nog så verkar korruptionen ha blivit jätteinstitutionaliserad. Och ja, det är väldigt svårt att förstå varför det kommer sig. När Dominion då till exempel såldes då här för ett tag sedan. Och det är naturligtvis UBS. Och vet man inte vad UBS är så det är UBS Warburg. Det är samma jävla Warburg-familj som satt här i riksdagen 1905 där i början. Och sen som kröp ner under ytan. Och så vidare och så vidare. Det är ingen skillnad. Och den är kopplad till Kina då, den här UBS Warburg-firman. Och det är HSBC också naturligtvis. Och det är den delen av... Ja, den kinesiska staten som vi kan kalla för djupa staten. Ja, och det är en annan detalj som är det här, det är ju det här att varför ska det här upp till HD då? Jo, det är att i USA då alltså. Varför är det viktigt då? Det är för att kunna ha en ytterligare så att säga juridisk resurs i de här militärtribunalerna. Det är ju bra att kunna. Och ja, det här justitiedepartementet måste alltså rensas dramatiskt. Så är det alltså. Men de har den fördelen att de har någonting som är bra. Vi har ingenting som är bra. Och vi måste göra det här nerifrån för det här ska fungera. Sen kan man väl, ja, får man väl ta vad man har som Kajsa Varg sa då i det här. Men som sagt, det är inte jättemånga jurister som har skrikit lugna ur sig för att kritisera det här systemet på det viset. Det tycks ha en bromsande karriärverkan att göra så. Och därför har man låtit bli. Det är väl den här Dennis Tullborg som har gjort några tappra försök hit och dit. Men nej, utan det är lagstiftaren som vet här nu. Och sen så, om lagstiftaren har ett dåligt syfte så har inte det spelat någon roll faktiskt. Och ja, det är väl tråkigt för den djupa staten vad som sker nu och det kommer att gå som det ska, helt säkert. Och jag tror att det vi har att se fram emot mest, det är att ett sånt här verktyg som maktkartorna kommer hållas allmänheten till handa. Och då kan allmänheten utbilda sig själv i det här. Det är alltså en interaktiv karta där man slår upp Investor AB till exempel då. Nu är det ju så gjort att Investor går inte att söka på engelska såklart. Alltså för det blir lite tokigt och det har man naturligtvis tänkt på. Men i alla fall så man kunde göra det förut ändå och fick upp Investor AB. Och ja, sen fick man hur det här såg ut. Och det klustret, det kan man inte, fick man inte ut någonstans i Sverige, det fick man ut i USA. När man så, hur det här sitter ihop med allting då. Och ja, ett sånt verktyg kommer att göra att upplysningshastigheten kommer bli dramatiskt mycket högre. Och de har tillgång till de stora databaser som behövs. Och därför har de kunnat göra den här konstruktionen som de har nu. Och den kartan som finns då på, ja, i alla fall några YouTube-klipp, den är interaktiv så. Och det här skulle ju öka det allmänna medvetandet enormt och det skulle gå väldigt snabbt. Väldigt, väldigt snabbt. Helt enkelt. Och det är ju då teknisk bevisning gällande de här servrarna. Det är ja,
pallvis med röstsedlar som har rört sig med lastbilar hit och dit. På ett sätt som är helt omöjligt. Och statistiskt sett så, ja, det är inte nog med att ha röstat fler än vad som kunde rösta. Det har liksom, alltså det, alla sätt som går att fuska på har de fuskat på i det här. Och det kommer naturligtvis se av att det har inte gjorts någonting för att förhindra det här. Det här har ju varit, ja, det är betat ordentligt och ja, de svalde. Och ja, man får alltså inte hålla för otroligt att då både Kamala Harris och Joe Biden faktiskt vet vad de har gjort tidigare och vad de är skyldiga till, och därför har de så att säga accepterat att spela de här rollerna de gör nu. De spelar ingen vinnarroller, det är helt säkert. Det finns inte en möjlighet längre. Faktiskt. Och ja, vi trodde aldrig att Joe Biden skulle komma ens upp på målrakan. Det gjorde han ju förvisso då. Men ja, då visste inte vi riktigt om det här med att han måste, då hade han inte börjat dumma sig och säga att han hade världens största och mest effektiva valfuskmaskin med sig. Och det är väl lite halvtråkigt kanske för många att konstatera. Vi kan titta på Tyskland till exempel, där är det inte heller så där jättebra. Ja, man så att säga, man har försvarat ja, olika företag då eller institutioner bortom vad som, alltså, och det här går bet på sen att revisorn inte vill skriva på en årsredovisning då, och det här är ju som inga småsaker, alltså det är, ja, det är som stora bedrägerier. Och det är när, alltså revisorn inte vill skriva på, men tillsynsmyndigheterna som har varit då liksom, ja, inblandade i det här, de har ju skyddat den här verksamheten som ett kortföretag till exempel har bedrivit. Och det är exakt samma sak där, det som är kontraspionaget, det som ekobrottsmyndigheten och så vidare. Den typ av brottslig verksamhet som ska begås bör man också kontrollera från den sida som är så att säga den rättsvårdande. Det är bara så. Om det ska funka på lång sikt. Och det här är ju storskaligt. Det här gäller ju i princip allting. Men om det nu är så i Ryssland att man tar den här ekobrottsmyndighetschefen då för att vara mutad för som fan då liksom. Ja. Och sen tar man dem i Tyskland. Ja. Och i Sverige åker bankerna dit. För Gud vet vad liksom. Ja. Och här i Sverige har minsann då har de ekobrottsmyndigheten tagit någonting som är jävla, det är som så här litet. Mm-hmm. Det är stort där och det är stort där och jättelitet där. Ja. Gulle. Men alltså nej. Det är bara så här att det här är kärnan i den djupa staten och ja, det går inte att säga så mycket mer om den saken. I England har de kommit längre med det här. Folk är på gatorna och tycker att stoppa upp ert vaccin där solen inte lyser, eller VA-gången då. Och ja, det är väl bra. Och nu kommer då naturligtvis en minister här och slår näven i bordet och säger liksom att ja, britter kan nekas besöka barer, teatrar och sportevenemang om de inte kan bevisa att de har fått vaccinering mot covid-19. Ja, enligt chefen för Storbritanniens vaccinering. Mm. Det kommer bli jätteglada engelsmän av det. Det förstår han också. Helt säkert. Det går ut på veckan, jordens befolkning nu. Vi är över i det skedet. Helt säkert. Nu gäller det att folk ska vakna. Vad har vi här i Sverige? Vi har oss. Ni. Vi har er. Det är vad vi har. Det står och faller med er, det här. Och det är ingen liten uppgift. Men det är en bra uppgift. Man gör det av goda skäl. Ja, och tillsammans hanterar vi det här. Det är inget snack. Vi ligger ju långt före. Vi i det här landet som är då, har det hårdaste media, eller kontrollerade mediala klimatet. Ja,
Vi har ju liksom, vi har bästa grunden också att förstå det här. Vi har det bättre än vad de andra har. De har inte en aning om vad fan Atlas Copco är eller att ABB finns inblandad i all kärnkraftsverksamhet överallt. Så det har inte de en susning om. De fattar inte det där med Nasdaq, vem fan det är som äger det. De fattar inte det här med telekominfrastruktur. De har ingen aning om de sakerna. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och den fördelen har vi. Så det här kommer att slå in över det här landet. Och vår uppgift är så att säga att tillräckligt många förstår vad kärnan är för någonting i det här. Och det är fortfarande ingen som tror på allvar att Jimmy Åkesson går in på Investors kontor på Arsenalsgatan och talar om att nu är det följande läge som gäller för herrarna. Nej. Som sagt, med det så har vi väl kommit en bit i alla fall och ja, vilket jävla babblande. Men det är fantastiskt roligt att se utvecklingen. Det måste vi verkligen säga. Vi är tacksamma för att ni följer de här klippen, att ni ber era vänner att prenumerera på YouTube-kanalen, att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ja, det är ju storartad dramatik. Det är väl en gåva att få leva i den här tiden ändå och se den här stora förändringen nu som vi står inför när det här paradigmet tar slut. Och med det så får vi väl önska alla en trevlig onsdag. Och så hörs vi på fredag.